Hej, välkommen till min kanal om högskoleprovet. Jag heter Jon. Jag har tidigare gjort några analyser av några ord som jag tycker var intressanta. Idag går jag igenom de svåra orden i Kalle Schewens vals, en sång skriven av Evert Taube. Jag gör en sån här genomgång för jag tror att det här är det bästa sättet att lära sig främmande ord. Dessutom tycker jag själv att det är ganska roligt att titta på orden. Och Evert Taube var ju en strålande bra poet. Jag tycker att det är Sven-Bertil Taubes inspelning som är den bästa. Jag har länkat till alltihopa i filbeskrivningen. Så den som vill kan lyssna igenom till exempel Sven-Bertil Taubes framförande. Så här börjar då sången. I Roslagens famn på den blommande ö. Vad är då Roslagen? Ja, idag så är det den norra delen av Uppland, uppe kring Norrtälje ungefär. Men har jag lärt mig inför detta. En gång så betydde Roslagen väldigt mycket mer. Roslagen gick ända ner till Östergötland. Och det hade en militär betydelse också. I Roslagen, alltså kustbandet och trakterna närmast därintill. Där hade man inte indelta soldater, utan där hade man båtsmans torp. För män som kunde kallas in att göra tjänst i flottan. Min mormors morfar var faktiskt en sådan båtsman i Kolmården. Roslagen, ja det är inte ros som i blomman. Det är heller inte ro som i lugn och ro. Utan ett mycket gammalt ord som betyder ro i meningen förflytta en båt. Så här uppe fanns det alltså då roddare. Och det tycks faktiskt vara rätt troligt att det gick till på det sättet att det var vikingar från Roslagen som upprättade en koloni, en handelsstation i dagens Ukraina. Och det gav då namnet till Ryssland där då rosorna bodde. Jag går vidare, rad 3. Där vassarna vagga och nyslaget hö. Orden är väl inte så svåra, men det är en intressant konstruktion här. Vassarna och vagga, två ord som börjar med samma bokstav, ett slags bokstavsrim. Och det här, det kallas för alliteration och Evert Taube använder sig av mycket alliterationer. Vassarna vagga, det kan stå stock och sten och Volvo hade ju reklamslogan en gång, Volvos värde varar. Två rader till. Där sitter jag ute i berson på en bänk. En berson, det brukar vara en plats i en trädgård eller en park kanske. Där det finns då lite buskar runt omkring en bänk som ger lä och insynsskydd. Där sitter han och tittar på tärnor och mås. Egentligen ska det väl vara måsar men det passar bättre då i versen här med mås. Som största mot fjärden i glitter och stänk. Vad är en fjärd för något? Jo, en fjärd det är en del av en stor vik, till exempel en havsvik. Som gärna då är omgiven av öar och fastland åt stort sett alla håll. Det är samma ord i fjärd som i fjord. Vad jag vet är det bara på östkusten som vi har fjärdar. På västkusten heter motsvarande fjordar. Där jag bor vid Kungsbacka har vi då Onsalafjorden. Vi har Gullmarsfjorden längre upp i Bohuslän och i Norge har de massvis med fjordar. Så fjärd och fjord är nog samma sak, ungefär i alla fall. Då tittar han där på tärnor och mås som störtar mot fjärden då för att fånga fisk, alltså på jakt efter födan gunås. Gunås är ett mycket ovanligt ord. Det betyder ungefär minsann håller de på och gör det. Och det är säkert någon utveckling av att säga att de störtar efter fiskar och hittar den om Gud vill. På Guds nåde så har blivit gunås. Men har väl betydelsen att jag skjutsiken minsann letar de efter födan.
Själv blandar jag fredligt med kaffe med kron, fortsätter han. Och vad är då kron? Jo, förr så hade vi ett statligt monopol att ha brännvinsbrännerier. Det var kronan, staten, som ägde dem. Och brännvinet därifrån hette då kronobrännvin. De här privatiserades sen, men det fortsatte att heta kronobrännvin. Så han brandlar alltså sitt kaffe med brännvin av den goda kvaliteten som staten tillhandahöll, kronobrännvin. Det gör han till angenäm styrka och smak. Han lyssnar till dragspelets lockande ton som hörs från mitt stugu gemak. Och vad är då ett gemak? Jo, det är ett ganska litet rum. Ett rum där man kanske också är lite mer privat. Ett litet vardagsrum är knappast ett gemak, men ett rum där man kan dra sig undan lite grann. Det är ett gemak. Jag är som en pojke fast farfar jag är. Jag rospiggen spritter i mig. Och då har jag läst på nu att rospigg, det betyder bara människor som bor i Roslagen. Jag stryker under rospiggen, för det är ändå ett lite svårt ord. Invånare i Roslagen. Det blir bara värre med åren det där, med dans och med jäntornas blig. Det här är den enda text jag känner där ordet blig förekommer. Det är ju ett substantiv här, jäntorna har ett blig. Men det är ju då konstruerat av Tåb utifrån bliga. Bliga betyder att titta på och stirra. Så det är med dans och med jäntornas stirrande på honom. Och den som lyssnar noga märkte att här uppe sa jag det spritter i mig. Och det är ju för att det ska rimma på jäntornas blig här nere. Så fortsätter texten då. Se måsen med löjan i näbb, han fick sitt, men jag fick en arm om min hals. Och nu kommer en del av den här sången som jag inte tycker är så jättetrevlig. Jag tycker att det är väldigt klar pedofilvarning på delar här nu. För Kalle Scheven, som ju sägs vara den som sjunger här, han är ju ganska gammal. Men han fick en arm om sin hals. O eviga ungdom, mitt hjärta är ditt, spel upp. Jag vill dansa en vals. Så kommer det dofta eller sjunga från skog och från sjö. I natt ska du vara min gäst. Pedofilvarning igen då. Här dansar Kalle Scheven med Roslagens mö. En mö, det är en ung kvinna. Gärna över tonåren, tänker jag mig. Hon dansar då med honom. När solen går ner i nordväst. Så hoppar jag över fyra rader. Min elva, du dansar så lyssnande tyst och tänker att karar är troll. Och vad är då ett troll? Ja, det är sådana här figurer som finns ute i skogen och är kanske lite farliga. Då finns det ju en modern variant på det här ordet, troll. Att trolla på internet, det är att provocera någon att göra inlägg kanske. Och det är inte alls samma ord som troll, våra killar som springer i skogen och är troll. Utan det är troll att trolla på internet. Det hänger ihop med ordet tråla. Alltså det fiskredskapet som vi har, det finns ju på andra språk också, där man då är ute och fiskar efter inlägg. Två ord med olika ursprung och olika betydelser. Jag hoppar ner lite grann. När morgonen gryr ska jag volma mitt hö. Och vad är volma hö? Jo, det är att slänga upp höet på en torkställning. Ställningar som jag kallar för höhässor. Och så vittjade han 200 krok. Vittja, det är ju att leta i någon fälla efter djur eller någonting sånt där. Va? Och här var det då fisk som kanske hade nappat på de 200 krok han hade lagt ut. Det är en väldigt stort arbete han gör, tycker jag. Fördöme dig skymning och drag du din kos. Vad är fördöme för något? Att det betyder att han är arg på skymningen, det är väl klart, va?
Men vad är det för konstig verbform här? Jo, det är ett konjunktiv. På del språk säger man subjunktiv. Alltså han önskar att skymningen ska försvinna. Då använder man konjunktivet med den här konstiga ändelsen e. Det är ungefär samma som om jag önskar att kungen ska leva länge. Då ropar jag leve kungen. Konjunktiv används inte så mycket tyvärr i svenskan. Nästa mening här då. Det brinner i martallens topp. Vad är då en martall? Jo, det är en sån där tall som växer i dålig mark nära havet. De blir inte så höga och de blir förvridna av blåsten. Det är en sån tall som solen då går ner och lyser upp på ett väldigt fint sätt. Tack för att du tittade så här länge. Min idé med att göra en sån här video, det är just det att jag tror att bästa sätt att lära sig ord, och i alla fall klart det roligaste sättet, det är att titta på orden i ett sammanhang. Då fastnar de lättare, det är jag övertygad om.